så var då den allsvenska tiden över igen i Stadsparken och Jönköping genom att J Södra förlorade i kvalmötet mot Trelleborg med totalt 1-3. Och detta innebär att J Södra kommer att få spela i Superettan nästa år. Och det ligger ett stort kallt vemod över Jönköpings stadspark. Men stor glädje hos Trelleborgs supportrarna och spelarna i Trelleborg som kommer att få spela i Allsvenskan nästa år istället för J Södra. Och här utanför Stadsparksvallen så står jag med ett riktigt glatt Trelleborgsgäng. Trelleborgs ordförande med familj. Och ni lyckades besegra J Södra med totalt 3-1. Ja. Och det var riktigt busväder idag. Ja, det kan man säga. Och Trelleborg var ju riktigt tillbakatryckta, särskilt i första halvlek. Ja då. Och J Södra hade 2 stolpskott, men ni lyckas få till en kvittering på övertid i första halvlek. Och hur känns det nu att vara åter i Allsvenskan? Det känns helt magiskt. Det här kunde man inte drömma om när vi startade säsongen i våras här. Men det har ju blivit, det är helt magiskt detta. Det går inte att beskriva med ord att vi tar detta klivet så här snabbt redan nu. Vi hade ju startat ett långsiktigt bygge, men det gick snabbare än vad vi hade räknat med planerna. Men vi ser fram emot säsongen 2018. Absolut. Vi bara längtar efter det nu. Vi får möta alla de stora lagen. Ja, det kommer att betyda mycket för oss. Djurgården och Malmö FF och AIK och andra lag kommer på besök till Vångavallen. Absolut, så är det. Det kommer att bli härligt att få vara i Allsvenskan igen. Det är något vi har drömt om ett tag. Och jobbat hårt för också. Absolut, både organisatoriskt i föreningen och byggnaden av laget och allting kring laget. Vi har jobbat verkligen hårt med detta. Stolt och trogen blå, står det på din halsduk. Absolut, så är det. Här inne i arenans värme så finner jag Anders Ros som är en riktig J Södra supporter. Stor i motgången stund. Det måste man vara. Det måste man vara. Ja, det är inte bara massa gnällande, utan nu är det ju, bara till att ladda för en säsongens uppbättan. Så enkelt är det med det. En säsong som kanske blir med J Södra i topp om man tar motgången på rätt sätt. Förhoppningsvis. Kan föreningen lösa det på ett bra sätt, så tror jag att vi kommer tillbaka. Det var ju ändå riktigt nära att man lyckades behålla sin allsvenska plats. Absolut. Det är små detaljer som avgör. J har aldrig varit riktigt dåliga år, utan att man har inte haft flyt på något sätt. Ja, och Sundsvall åker ner och klipper Göteborg borta med 3-0 i sista omgången. Det är inte något man kan räkna. Vi tappar 12 poäng på övertid. Ja. Då är ju frågan om vad det beror på. Ett bra lag med marginalerna med så vice versa. Utan tvekan. Och en serietabell ljuger aldrig. Men vi känns så snöpligt. Väldigt. Men du är övertygad om att J Södra är tillbaka i Allsvenskan 2019? Övertygad kanske är till att ta i, men jag känner mig det på mig. Vi hoppas det i alla fall. Vi hoppas det. Så får vi se fram emot en kul säsong i Superettan efter en... Det får vi göra, med många segrar. Det får vi göra. Tack så mycket, Anders. Tack. En riktig J Södra hit. Ja, det. I alla väder. Hjärtat klappar för grönt.